var sjukt full. Dra hemma, jag är så kom full. Igen. Kom igen. Vad är detta? Så att men sluta dra, du bara... Oj. Wee, wee. Vilka idioter. Kolla. Get on top. Vadå, var ska man någonstans? Jag vet inte. Är det bara jag ska borta där? Bara, nej, kolla. Det går. Det går huvudet rätt. Alltså, han är så snäll. Så sjukt full. Dra hemma, jag är så kom full. Igen. Kom igen. Dra hemma, jag orkar inte gå. Fucking go up. Oj. Oj. Men hur kan jag förlora där? Aj. Så. Jag ska prata redan. Oj. Men vad fan? Nej, det jävla vilken slam. Left player, det var du. Hur fan ser de ut? Yes. Jag ska ta ner dig. Nej. Aj. Detta är inte frustrerande, du är bara glad för detta är så dumt i huvudet. Nej, men vad fan? Nej, inte kolla, en gång till. Vad fan är detta? Kolla en gång till nu. Nej! Kolla, du bara sitter där som ett CP. Nej! Bam! Shabam, shabloom! Nej! Oj, oj, vad vann du? Fan yes. Också. Jag måste klicka där. Klick. Det är så klick där nu. Oh! Ja, men hur kan jag förlora på den? Så jävla sjuk domare alltså. Nej! Kolla nu. Så, hjälp mig göra en volt, Danny. Huvudet bara trillar av på den. Pajas, jävla pajas. Aj! Kolla, jag bara välter bak dig. Nej! Nej. Damn! Nej, bam. Vad fan är nu? Kolla nu. Shablam! Vad händer? Kolla igen, kolla igen. Kadurk! Sista nu. Ja, det är bara till välta ner där i marken. Nej, jävlar! Sicken jävla nacksving! Fy fan!